långfredagen i stilla veckan, den stora och heliga veckan, den goda fredagen som man säger på engelskspråkigt håll i översättning. Det finns så mycket vi kunde tänka på den här stunden. Jag kommer aldrig ifrån den här tillfällen när Jesus blir mobbad. Världshistoriens största mobbning, när hela vaktstyrkan 600 män samlas där på pretoriet och börjar skymfa Jesus och klär ut honom i en purpurröd mantel och vrider ihop en krans av törne och sätter på hans huvud och slår honom och spottar på honom. Vi kan tänka på hans 7 ord på korset. De här 7 meningarna som han sa. En fin betraktelse på långfredagen kan vara till lugn och ro söka igenom evangeliets berättelser och söka fram de här 7 orden som är så mäktiga. Bland dem finns också det här ångestropet. Min Gud, varför har du övergivit mig? Tänk att Markus vågar skriva på det sättet. Det var som att ge vatten på kvarnen åt motståndarna. Ge dem arsenal, så att säga. För de ansåg ju att Jesus var en misslyckad profet. Och att han var under Guds förbannelse, övergiven av Gud. När han dör där på korset. Och så skriver Markus att Jesus ropar ut. Min Gud, varför har du övergivit mig? Tänk att han vågar skriva så. Och han skriver så att därför att Jesus den stunden var övergiven av Fadern. På grund av den synd och skuld som han bar i sin kropp. Men nu ska vi framförallt tänka på dem som stod där nära Jesu kors. En man som just kom från landet, Simon från Kyrene. Alexandros och Rufus far tvingade att bära hans kors. Soldaterna plockade tydligen ut en man som har en liten annan hudfärg. Han var från Afrika än de övriga. Markus kände honom. Det var tydligen så att denne Simon från Kyrene inte kunde slita sig loss från den Jesus vars kors han bär. Han blir en kristen och hela hans familj. Och Paulus nämner att Rufus mor är också som en andlig mor för honom. Tänk denna fantastiska tanke, att hustrun till den man som bär Jesu kors högst antagligen också blev en andlig mor för Paulus. Simeon den gamle hade sagt redan när Jesus fördes in i templet, Jesus ska bli till fall eller upprättelse. Och så är det. Han blev till upprättelse i Simons och hans familjs liv. Men folket, de som gick där förbi, de hånade Jesus. Och översteprästen, de säger till och med att andra har han hjälpt. Men sig själv kan han inte hjälpa. Tänk dig, de medger att Jesus hade varit god. Han hade gjort goda saker. Men de kan ändå inte själva krypa till korset. Utan de hånar honom. Nu kan han ju stiga ner för korset. Då ska vi tro på honom. Och så har vi de två rövarna. Av vilka den ene kommer till besinning småningom. När han hör det här Jesus gjorde där på korset. Så börjar han ana, här är någonting utöver det vanliga. Den ene, han bara svär och gormar och har sig där. Vi förstår honom i lidandet. Men den andra han säger, Jesus, tänk på mig när du kommer i ditt rike. Han är den enda i alla evangelierna som tilltalar Jesus med Jesu namn.
Där fanns inte mera tid för någon rabbon i min mästare, min herre. Utan detta enda, Jesus, Jesus, tänk på mig. Han dog från synden. Den andra rövaren, han dog i synd. Jesus, på det mittersta korset, han dog för synden. Och så har vi ännu officeren. Som ser det som händer. Upplever jordbävningen, mörkret. Och utropar. Han måste ha varit Guds son. Och när Jesus uttalar sin sista suck, så rämnar förlåten i templet uppifrån och ända ner. Vilken härlig symbol. Nu var det för Jesus skull fritt fram in i det allra heligaste. Inte på grund av det som vi gör, det vi presterar, utan på grund av det som han gjorde. Inför korset så blir Jesus antingen till fall eller upprättelse. I nyandligheten används Jesus ofta som en Kristusgestalt. Man talar om honom där, men en sak finns inte. Jesus som vår försonare och frälsare och Herre. Det är det som långfredagen handlar ytterst om. Får han vara till upprättelse i ditt och mitt liv? Eller blir han till fall? Ingen kan vara neutral inför honom. Så låt oss därför på långfredagen innesluta också själva och ropa ut: O land, o land, hör Herrens ord. Se Guds lam som borttar världens synd. Det kristna budskapet, det behöver fötter. Alltså, det ska förmedlas på olika sätt i vår tillvaro. Det är inte så att Gud har gjort det så att budskapet om Jesus, det ska spridas av änglar och andliga varelser, utan det är av människor. Och idag behöver det spridas på väldigt många olika sätt. Och idag har vi fått många härliga nya sätt att sprida budskapet om Jesus Kristus. Och Himlen TV7 är en av de fantastiska möjligheterna. Och du har säkert många olika saker du upplever till värdefulla och viktiga som du kanske också stöder ekonomiskt och ber för. Jag vill ändå säga att om du upplever att den här kanalen behövs och du uppskattar den, du ser att här finns mycket program som du värdesätter. Varför inte också då visa konkret att du värdesätter det? Genom att också understöda det här arbetet, både i bön och genom en gåva ekonomiskt.